så roligt tillsammans. Så vi har både en social gemenskap som är jättestark och sen skrattar vi väldigt mycket. Vi bygger hela vår verksamhet på positiv anda. Väldigt mycket positiv anda. Och det gör att människor verkligen, man känner det sug, man vill komma och man vill träffas. Så det är inte bara sången, sen vill man ju också skapa den här musiken. Sen har ju alla röster är unika och alla röster har ett värde i en kör. Mm. För att det är ju fler olika typer av röster man blandar, desto härligare ljud blir det ju. Alla fyller ju sin funktion oavsett typ av röst. Ja. Barbershop kommer ju då från USA ursprungligen. Och troligtvis så drog det här igång i slutet av 1800-talet. Och man brukar säga att ursprunget var de här kararna som satt och väntade i barberarsalongen. De satt där i väntrummet och så sjöng de lite grann tillsammans. Och någon sjöng lite melodi och någon hittade på en liten basstämma och någon tog i med någon annan stämma runt omkring. Och så blev det den här stilen som kallas för barbershop. Och det var ofta kända låtar som man improviserade kring helt enkelt. Sen så småningom så blev det fler och fler som sjöng det här. Man bildade körer och man bildade en organisation kring det. Och när ett antal år hade gått så började fruarna till de här sångarna också tycka att det här verkar intressant. Och de började också sjunga. Och 1945 så bildades då den kvinnliga delen av barbershop-organisationen Sweet Adelines International. Så nu inför Karlstad har vi ju det här Flingor mot 600. Och det här 600, vad är det då för någonting? Det är ju en poäng. Och när man tävlar i barbershop, då kan man få i den här tävlingen högst 800 poäng. Och det är 100 poäng per sång och man sjunger två sånger. Men sen är det fyra kategorier som bedöms. Så det blir totalt 800 poäng. Och tänker man så här, 600 poäng, det är väl inte så mycket. Men faktum är att det inte är så många körer i världen proportionellt sett som tar sig över 600 poäng. Så det är ändå en slags magisk gräns. Så Flingor mot 600. Känt i samband med att den som var då ordinarie dirigent tog en paus i kören och då vid den tidpunkten var jag stämledare för en av stämmorna och någon behövde då gå in och vara dirigent. Och det har ju fungerat bra och sen så kom hon tillbaka den här tjejen, men vi kände ändå att det upplägget att jag var som dirigent, det var ändå bra att det kvarstod, så blev det. Karlstad kommer att bli en upplevelse, tror jag. Jag tror att dels få högre poäng, vilket jag känner att det måste vi få i jämförelse med förra gången. Det är andra gången jag är med och tävlar. Och bara första gången var ju en fantastisk upplevelse. Jag har aldrig känt mig så närvarande. Så precis där och då fanns jag. Många gånger kan man ju liksom känna att ja, man är borta någon annanstans. Men jag var där och så närvarande. Och det var en fantastisk känsla. Nu inför tävlingen så förbereder vi oss på många sätt och ett sätt som är väldigt vanligt är just att vi tar in externa coacher. Och vi har under hösten haft en som heter Ellen Howden som kommer från Toronto och hennes kör vann faktiskt VM-guld nu sist i november. Så hon var hos oss några månader innan de vann VM-guld. Sen så kommer vi ta in en annan person som vi har jobbat med under flera tillfällen och hon heter Mo Field och hon leder en kör i Stockholm som heter Stockholm City Voices. Hon är ursprungligen från Kanada men har bott i Stockholm i 10 år eller vad det är.
Moe är ju ett musikaliskt geni, det måste jag verkligen understryka. Hon har verkligen hjälpt oss att ta steg framåt, så att det kommer bli hur kul som helst när hon kommer och jobbar med oss. I just said it, so you should know. Okay, you ready? Hold it. One, two, one, two, three. Two days on Friday. To be pushed around and poked at all weekend long, and you've retained all this information, you've held it in, and you've consistently given me and Amelia your best performance every single time you've asked me. I'm really proud of yourselves, you should be really proud of me, of course. And I've also poked a lot at Christina, and I hope you're as proud of her as I am. Yeah.
imponerande. Jag tycker det var jättebra. Det är just det där att de, när de sjunger, alltså tävlingsbidragen de gjorde, de var så otroligt samsjungna och otroligt liksom följsamma. Det var jättefint. Sen är det ju så, i den här stilen så gäller liksom att sjunga så rent så det bildas nya toner. Och det var på en av låtarna man hörde liksom hur helt plötsligt så klang det till en ton jättehögt upp. Alltså, det är ju precis det där de eftersträvar. Nej, men det där hoppas jag går jättebra för dem. Contestant number one, performing for evaluation from Running Air under the direction of Britt-Helene Bonnedal and Anna Alvring, Running Air Show Chorus! Evaluation.
from Stockholm under the direction of Mo Field, the Stockholm City Voices. Under the direction of Sara Hedström, Coppertown Harmony. Contestant number 9 from Umeå, under the direction of Christina Leon, Snowflake Singers. Okay, Most Improved Chorus Award will be presented by Run the Gushel Chorus. The whole chorus? Or just one? All right. Having improved by 48 points, the winner of the Most Improved Chorus Award is the Snowflake Singers Chorus. Thank you.
Fourth place overall chorus award will be presented by the Ramunika Show Chorus. And with a score of 604 points, fourth place overall chorus is the Snowflake Singers Chorus. And just as an aside for you all to know, the director of the Snowflake Chorus is now a master director.